faktiskt en person som vi kan tacka för att det överhuvudtaget finns ostkrokbågar i det här landet. Och det är ingen mindre än Lennart Skoglund som importerade den här lilla skapelsen till Sverige på 60-talet. God morgon, Lennart. God morgon, god morgon. Hur gick det där till där, när du tog ostbågen hit? Ja, det här började 1966 när Vasabröd beslutade för att starta en snacksfabrik i Filipstad. Ja. Vasabröd hade ju en rikstäckande säljkår men saknade tekniken. Och det fick vi genom att gå samman med ett amerikanskt företag, Borden Food. Okay. Så de beslutade för att starta det här och jag fick erbjudandet att stå ansvarig för byggnaden av fabriken. När smakar du själv en ostbåge för första gången? Förlåt? När smakar du själv en ostbåge för första gången? Det gjorde jag faktiskt 1966. Ja. I USA då, eller? Jag var i övrig USA, jag lärde mig det här. Tänkte du direkt att... Och sen så körde vi igång fabriken 1968. Ja. Och då tillverkade vi 800 ton ungefär i fabriken. Och 10 år senare var vi uppe i 3500 ton. Oj, jäklar. Och i början på 90-talet passerade vi 7000 ton. Oj. Hur gör man ostbågar då? Stora volymer är frågan om. Hur gör man ostbågar? Det gör man utav ett majsgranulat som man kör genom en så kallad extruder. Det är alltså en maskin som jobbar med högt tryck och hög temperatur och pressar ut en smält massa utav majsmjöl. Aha. Och när den kommer ut i atmosfärstrycket från munstyckena så expanderar den till en frasig båge. Men du nämner inte ordet ost i produktlistan. Finns det ingen ost i ostbågar? Ja, då, det gör det. Men det här är första steget. Aha. Efter att man extruderar och får fram bågen så torkas den i en ugn och därefter så beläggs den med ostmassa. Du, jag tänker produktutveckling där. Alltså, sådär, skulle man kunna göra en grönmögelostbåge eller en brieostbåge? Gruyère kanske? Det finns ju många möjligheter, men just den här osten som Vasabröd använder sig av och enligt gamla receptet, det är en mycket hög ostkvalitet på den och det är utav ett hemligt recept. Ah, det är hemligt. Ja, säger du ostbåge eller ostkrok? Jag säger ostbåge, men uppe i Norrland tror jag de säger ostkrok. Ja, det kan de göra om de vill, men det heter ostbåge. Ja, det tycker jag nog. Tack så mycket, Lennart, för att du bidrog till den svenska snackskulturen på det här sättet. Ja, tack för det. Då ska vi prata om...